För många barn är Sverige ett helt fantastiskt land att växa upp i. Men det finns också en baksida. Klyftorna i vårt land växer och barnfattigdomen ökar. Idag lever närmare en kvarts miljon barn under fattiga och tuffa förhållanden. Vi har bestämt oss för att sätta fokus på den här frågan. Att lyfta det och lyssna och lära. Att vända och vrida på vår samhällsmodell och granska vår egen politik. Vad kan vi göra för att säkerställa att alla barn växer upp under bra förhållanden? Det handlar om arbete och trygghet, men det handlar också om väldigt många lokala och regionala frågor. Ett arbete handlar om att ta fram lokala handlingsplaner, hur vi bäst kan bekämpa barnfattigdomen här på hemmaplan. Det här är ett arbete vi tillsammans kan göra och där vi tillsammans gör skillnad för dagens barn och morgondagens generationer.